Nu ska vi räkna lite. 4 plus x är lika med 8. Den här kan vi lösa med pekfingermetoden. Vi håller för x. 4 plus någonting ska bli 8. Ja, men då måste x vara 4 här. Vi kan även lösa med balansmetoden. Och då är det så att vi vill ha bort 4. För vi vill ha x ensamt. Då tar vi bort 4 på båda sidorna. Vi subtraherar 4 på båda sidorna. Och då blir x lika med 4. Vi kan alltid tänka det här som jag sagt innan. Att plus och minus de är mot varandra. Gånger och division är mot varandra. Nu har vi då 12 är lika med 20 minus x. Hur gör vi nu då? Vi ska ha x ensam på någon sida. Om vi tar plus x på varje sida. Vad händer då? Jo, då får vi ju att där tar de ut varandra. Plus och minus tar ut varandra. Och här blir x ensamt. Så då står det ju x plus 12 är lika med 20. Men den här 12 vill vi inte ha. Ja, mittemot. Då tittar vi här. Ja, men vi vill få bort det här positiva talet kan vi tänka. För att ta minus. Vi tar minus 12 på båda sidorna. Och då får vi att x är lika med 8. Nu har vi att 3x är lika med 6. Vi vill ha x ensamt på någon sida. Nu står det ju 3 gånger x. Vad är motsatsen till multiplikation? Alltså gånger. Jo, det är division. Så därför måste vi dela med här. Och vad ska vi dela med för att x ska bli ensamt? 3 genom 3 är 1. Ja, men då är det bra att dela med 3. Då tar vi delat med 3 på båda sidorna här. Och då blir det att x är lika med 2. Nu har vi att 4 är lika med x genom 3. Vi vill ha x ensam på någon sida. Vi vill ha bort den här 3an. Och vad är det för räkneoperation där? Jo, det är division. Vad är motsatsen till division? Jo, det är multiplikation. Och vad händer om vi multiplicerar med 3 på båda sidorna? Då kommer det stå 3 genom 3 på den här sidan. Och det här blir ju 1. Då blir ju x ensam där faktiskt. Så då multiplicerar vi med 3 på båda sidorna. Och då blir det ju, där blir det x. Och här blir det ju 3 gånger 4 är 12. Så x är lika med 12. Och vi kan kasta om här då. Om detta är lika mycket som det är så kan vi kasta om allting på varje, från varje sida så här. För man brukar ofta skriva x först. Nu står det 5 plus a är lika med 7 minus a. Vi vill inte ha a på båda sidorna. Så vi vill på något sätt flytta över a till den sidan eller till den sidan. Ja, hur tänker vi nu då? Vi kan tänka att det här är form av sorter. Om vi har en triangel så tar vi bort en triangel och har vi noll trianglar kvar. Och då kan vi göra så att vi kan lägga till ett a på båda sidorna. Då kommer de här a ta ut varandra. Och då blir det ju 5 plus 2a är lika med 7. Ja, a vill vi ha ensamt. 5a vill vi ha bort. Den är jobbig. Då tar vi minus 5 på varje sida. Då får vi att 2a är lika med 2. Och nu är vi nästan framme. Men vi vill ha a ensam. Vad är det för räkneoperation mellan 2an och a där? Jo, det är multiplikation. Och vad är motsats till multiplikation här då i ekvationslösning? Jo, det är division då. Så då blir det ju att vi dividerar med 2 på varje sida. Och då får vi att a är lika med 1. Nu har vi 2a är lika med 5 plus a. Vi vill ha a på en sida. Vi har 2 stycken sådana där och 1 styck där. Och hur gör vi nu då? Jo, vi tar minus a på båda sidorna. Då får vi att a är lika med 5. Nu står det a genom 5 är lika med 4. Vi vill ha a ensam på någon sida. Här är det ju division. Och motsatsen till division är multiplikation. Då tar vi gånger 5 på varje sida här. För att 5 genom 5 är 1. Då blir ju a ensam där plötsligt. Så då gör vi så här. Vi multiplicerar med 5 på varje sida. Och då får vi att a är lika med 20. För just 5 gånger 4 är 20 då. A plus 3a är lika med 20. Men vad är detta nu då? Jo, men först får vi lägga ihop samma sort kan man tänka här. Vi har ett äpple så lägger vi till 3 äpplen. Vid addition kan man tänka att vi har äpplen och päron och så vidare. Och då står det så här, 4a är lika med 20. Mm, vi vill ha a ensam. Här står det multiplikation. Och en motsats till multiplikation, jo det är division. Då tar vi delat med 4 där. Och då måste vi dela med på andra sidan. Och då blir det ju a lika med 5.